och det var Ulf Lundell. Jag har fått nog av fula typer, radioröster med polyper, såna där som plötsligt finns överallt, överallt, överallt. Jag har tröttnat på anekdoter, vida jeans, ironi och flätor. Helt plötsligt ser man dem överallt, överallt, överallt. Jag hatar folk som är trivseldefekter. Helt plötsligt ser man dem överallt, överallt, överallt. Jag får pest av stand-up-typer. De finns på listan över folk jag helst typer. Helt plötsligt ser man dem överallt, överallt, överallt. Ringt och sagt att de ser inte det här numret, så nu påminner jag om det. Man kan alltså ringa in på nummer 071-831-033. Det kostar bara 9,60 kr och då skänker du de pengarna till Bosnien. 071-831-033. Och postgironumret är 466-45-8. 466-45-8. Ulf. Mm. För bra många år sedan så satt du och jag och rökte hasch och tyckte att vi var rebeller. Mm. Idag sitter